niggas they drunk her up like liquid. How she did shit, men, women, boy and girl got addicted. Damn, she flipped it, went gone, they missed it. Hej, jag heter Kent-Åke Lindberg och är chef på NI, implementeringssektionen. Vi är en relativt nystartad sektion. Jag har byggt upp och strukturerat verksamheten sedan oktober 2000. Jag tycker nu att vi har en bra plattform att stå på. Detta har inneburit många möten och långa dagar. Har du sett Kent-Åke idag? Nej. Då går jag och tittar. Ja, har jag. Ja, just det. Ja.